Som tonåring så var jag nog påhittig, det skulle hända saker och jag jagade tjejer. Mycket tjejer. Berättelsen om Danny Saucedo. Det fanns bara en väg liksom för mig. Du gjorde ganska många tabbar, men på det hela taget så att det är självklart att det ska gå till slut av det. Följ med Danny bakom kulisserna. Hennes skratt är liksom läkande för mig. En musikalisk resa från Idol och Melodifestival till egna krogshowen. Danny, fredag klockan 8 på TV4 och TV4 Play.